Ja, jag står här vid 3 kilometer och nu är det Nora Marathon. Det kommer ju löpare som kommer att springa både kvartsmara, halvmara och helmara. Vädret är soligt och fint idag. Inte en snöflinga. Ja, Mattias. Bra, Liddy. Bra, Per. Det är bra, Johan. Bra, Petra. Bra, Jonas. Jag är på Maria. Bra. Bra, Tommy. Det är bra. Heja på. Lite grann, det kanske märks i ljudet. Ungefär 150 deltagare för de olika distanserna idag. Det är kul att det är så många som vågar sig ut i dessa coronavirustider också. Mycket som är inställt i dagarna också.
Bra Hasse. Tjena. Det är bra, heja på. Det är bra, heja på. Bra jobbat! Det är bra. Jobba på. Ja, det är bra. Heja på. Bra Pansy. Vad har du kommit för gäng? Det är bra Per, heja på. Ja, precis. Det är bra. Det är bra. Heja på. Ja, nu beger jag mig ner till 2 kilometers varvningen. Alltså det kommer att bli då ungefär 13 kilometer. Återkommer strax. Ja, ska vi ta med Katarina här också på 3 kilometer. Hej och hå. Se, du har ju solen i ögonen nästan. Ja. Ja, vi tar med några fler till här då. Ja, det är bra jobbat. Ja, ja, det är bra. Fint jobbat. Ja, det är bra. Heja på allihopa. Så där, nu nöjer jag mig här. Då tar jag mig till 2 kilometer eller 13 kilometer som det blir då. Ja, nu har vi de första löparna här. Nu vet jag inte om de springer
helmaran eller kvartsmaran. De som bara har sprungit eller kvartsmaran, de har ju gått i mål eller går i mål. De här springer ju halvmara eller helmara, som sagt. Nu sitter jag i bilen här och har det lite bekvämt och filmar härifrån. Och de har sprungit ungefär 12-13 kilometer. Ja, då har vi nästa löpare på gång. De två som sprang förbi alldeles nyss, de leder med en 5 minuter nästan. Den ena tror jag sprang, den som ledde, springer 4 mil, alltså helmara, och den andra halvmara. Man kan utröna lite på nummerlapparna, men det är inte alltid man hinner att se det. Det ser ut att vara en 4 i början på nummerlappen, så han springer nog helmaran. Bra jobbat! Bra jobbat. Heja på. Ja, bra jobbat! Då har vi första dam som kommer här och det är Liddy från Örebro AGK. Mycket bra jobbat.
Ja, bra Liddy, bra Per. Det är bra. Ja, det är bra kämpat. Ja, då har vi Johan och Petra från start här som löper på. Ja, det är bra. Heja på Petra. Bra Johan. Det är bra Jonas. Härligt. Ja, det är bra. Ja, det är bra kämpat. Ja, det är bra jobbat. Ja, bra kämpat.
Ja, det är bra. Heja på. Jättebra. Fint. Det är bra. Heja på. De som har nummerlappar som börjar med 2, de springer alltså 2 varv, så det är sista varvet för dem. Och de med en 4 i början, då springer de helmara. Bra jobbat! Ja, det är bra! Heja på! Ja, bra jobbat. Väldigt bra. Ja, det är bra. Bra, heja på! Ja, bra jobbat. Ja, det är bra. Heja på. Ja, bra kämpat. Det är bra. Ja, det är bra jobbat. Tack.
Ja, bra. Heja på. Ja, skönt att sitta i bilen och filma. Jag kan sitta utan jacka till och med. Som omväxlings skull här. Ja, bra, heja på. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Heja på. Bra jobbat, fint. Det är ganska stor risk att man ligger. Ja, bra, heja på. Ja, bra jobbat. Ja, bra. Ja, bra grabbar. Heja på. Bra Hasse. Ja, det är bra. Många var hemma förra. Ja, det är bra kämpat.
Ja, det är bra. Heja på. Tack. Bra kämpat. Ja, precis. Det var någon också. Så den blev precis sprang. Ja, det är bra. Bra jobbat. Fint. Jag märker att bilarna saktar in, de som jag kommer hitåt. De tror väl att jag har en fartkontroll här. Ja, bra kämpat. Bra. Hallå. Ja, bra. Mycket fin stilstudie. Ja, bra jobbat. Ja. Heja på. Ja, det är bra. Kämpa på. Ja, det är bra jobbat. Nej, precis. Ja, det är bra. Heja på. Ja, bra jobbat. Tackar. Ja, då kommer ett helt gäng Örebro AIK:are som håller ihop. Och Pensy, hon hänger med dem fortfarande. Skymtar bakom hon till höger där. Ja, det är bra. Är du kvar fortfarande, Pansy? Ja, det är bra. Fint. Ja, bra jobbat. Tackar. Jag har två som bara ska upp nästa. Ja, bra kämpat.
Det är bra. Bra jobbat. Ja, det är bra. Kämpa på. Fint. Jag tar nu och åker lite närmare målet. Ska se om jag kan ställa mig vid en kilometers passering, alltså när man börjar. Men då har ju de som ska ut på helmaran springer ut på sitt tredje varv då. Jag återkommer. Tjena igen, Liddy. Hej. Lycka till nu. Ja, nu står jag vid en kilometers passeringen, eller om man ska kalla det för. Ja, när de är inne på sitt tredje varv, de som springer helmaran. Så ni får räkna ut lite själva här. Men nu kommer det lite oordning, så en del har inte ens hunnit två varv. Och sen missade jag, såg jag när jag åkte hit, fyra stycken som de som ledde. Alltså helmaran. Men jag tar med lite här och där. Han som kommer nu är nog inne på sitt andra varv, eller tredje varv måste det vara. Kanske bara andra varvet. Ja, det är bra. Kämpa på nu. Ja, det är bra. Fint sprunget. Ja, det är bra kämpat. Ja, Johan, inte så många före dig faktiskt. Ja, det är bra. Heja på Jonas, det är bra.
Ja, nu är ju fältet ganska utspritt så det kommer ju en och en nästan numera. Ja, det är bra! Ensamt lopp det här. Ja, det är det här då. Ja, bra jobbat. Bra. Ja, bra. Kämpa på. Ja, det är bra. Ja, härligt. Ja, bra jobbat. Ja, bra kämpat. Härligt. Det är bra. Ja, det är bra. Fint jobbat. Ja, det är bra. Heja på nu. Ja, det är bra. Heja. Ja, det är bra. Ja, det är fint. Ja, bra. Heja på.
Bra kämpat. Bra, bra. Ja, det är bra. Jobba på. Ja, det är bra. Heja på! Bra jobbat, fint. Bra. Bra jobbat, fint. Ja, bra. Ja, nu kommer han som leder loppet. Så då har han ett varv kvar bara. Mycket bra gjort. Bra kämpat, fint. Det är bra. Jobba på nu. Det är bra kämpat.
Ja, det är bra. Heja på! Ja, bra. Tjena, tjena igen. Det är bra. Jobba på nu. Fint. Ja, det är bra. Fint. Ja, det är bra. Kämpa på nu. Ja, det är bra. Har kämpat. Bra. Det är tvåan i loppet. Han har knappt ett varv kvar. Det är väl 10 minuter efter, men det är väldigt bra ändå. Ja, det är bra. Kämpa på nu. Ja, det är bra. Ja, bra. Ja, bra. Hej, jag var det. Fint. Ja, det är bra. Heja på. Fint.
Mattias. Jag får ta mig till målområdet nu. Det börjar ta slut på vatten, även det här batteriet som jag bytte nu. Så jag får hoppas att jag får med lite målgångar sen. Ja, tyvärr så tar batteriet slut ännu, så det blir lite mera filmning här. Tyvärr.